Emilia. Ebba. Är du också ny? Jag träffade alla andra igår så jag antog att... Jag var hemma igår. Okej. Okay. Du kan inte ha någon penna. Tack. Men vad lär han? Vi har läsning. Jaha, jag fick ingen bok igår. Kan jag få kolla in? Men käften! Vi försöker faktiskt läsa. Förlåt. Åh, vilken bitch. Hade jag varit död hade jag bara ignorerat dem. Tack, Nelius. Det var här som skrev Amanda. Här skrev jag även förruttnelsen, men jag tyckte den var lite obehaglig. På tal om obehagligt, har du sett den nya? Pågått. Jag vet inte, det har nog mer eller mindre alltid varit så. Gumma, jag var så trött på det. Att se han bara ligga där och känna den doften av alkohol. Det förstår jag. Hej, Ebba, Leva! Har ditt lätes varit någon ropar på dig? Du är så jävla respektlös! Sluta vara så fucking respektlös! Smutsiga hora! Det blöder inte i alla fall. De borde inte få göra så här. Ebba. Jag gör maten nu! Hallå! Hallå! Hej.
Hej. Hej, det är Ebba. Förlåt att jag ringer så sent, men jag behöver verkligen prata. Vi ses där innan skolan imorgon. Okej. Okay. Hejdå. Vad var det? Emily. Det var Ebba. Hon som blev slagen i huvudet. Mm. Är hon okej? Okay? Nej. Hennes pappa ligger på sjukhus. Det är någonting med levern. Jaha. Jag sa till henne att vi kunde träffas vid centralen innan skolan imorgon. Då kommer jag följa dit. Nej, men det behövs inte. Ja, men jag ska ändå till tåget till skolan, så det är lugnt. Okej. Okay. Alltså, du behöver inte vänta. Det är lugnt. Vi börjar inte fan. Men det är blån. Ja! Ja, det ses imorgon. Mm.